Sådär ja, nu har jag fixat till mina bilder. Och nu äntligen så får jag lov att titta på designen. Och då tar jag och väljer att markera någon av bilderna i mitten för att det blir enklare att se vad man gör då. Och sen tar jag och klickar på den här filen, fliken där det står design. Och då är det alltså så att PowerPoint har en massa färdiga designer inbyggda som jag kan välja mellan. Och om jag bara håller muspekaren över en design så ser jag direkt på bilden hur den kommer att se ut. Och om jag tar och klickar på den så förändras hela presentationen och alla bilder får just den designen. Och här kan jag bara klicka mig igenom och se om jag hittar någonting som jag gillar. Det finns fler designer om jag klickar på neråtpilen och det finns ytterligare designer att leta upp på Office Online. Det är svårt att se vad som händer bakom när man gör så här. Så jag får nog klicka och testa. Den här vet jag att jag brukar gilla. Så jag tar den. Men det passar inte så himla bra med en röd presentation när jag ska prata om vatten, utan jag skulle vilja ha en annan färg. Och då är det så att alla de här designerna, de kan också ha olika färgscheman. Och det ligger precis här vid sidan om. Så om jag klickar här så kan jag välja att ändra färgerna på min presentation. Och den här som heter flöde känns som att den passar bra när man pratar om vatten. På det viset. Och dessutom så kan jag här välja att ändra teckenuppsättningen i hela presentationen. Så att jag får samma teckensnitt genomgående på mina bilder. Och jag tar och väljer den här tror jag. Det är så långt som jag kommer på designfliken. Men om man sen vill ändra ytterligare lite småsaker så behöver man göra det på ett annat ställe. Och jag skulle vilja fixa till den här så att den blir precis så som jag vill ha det. Och då är det ju så här att jag har medvetet valt att ha ganska lite text på mina olika bilder. På en del bilder har jag inte alls någon text utan när jag pratar om vattendjup så tänkte jag göra det till ett fotografi. Men i och med att jag har så lite text så skulle jag gott kunna unna mig att öka teckensnittsstorleken några hack till. Så att jag får riktigt gott om plats, eller riktigt stora bokstäver som blir lätta att läsa, menar jag förstås. Och det gör jag genom att gå in igen på den här fliken Visa, den där jag var inne först för att komma in i bildsorteringsläget. Och på Visa så kan jag sedan välja att gå in på något som heter Bildbakgrund. Här funkar det så här att allra överst ligger den som är så att säga mamman för den här bilden. Och om jag markerar den och gör ändringar på den så kommer de ändringarna att slå igenom i precis hela presentationen. Och en sak som jag vet att jag vill göra det är att jag vill ha större rubrik, så jag tar och markerar rubriken. Och sen så går jag till startfliken och där väljer jag öka teckensnittet. Och det gör jag genom att klicka på A med en uppåtriktad pil. Och sen så väljer jag fetstil. Och i och med att jag gör det på den här som är så att säga mamman så ser du att då ändras det också på de här andra layouttyperna. Nästa grej jag vill göra är att jag vill ha svart text även i textrutorna. Så jag tar och ändrar den till svart och den ska också vara tre hack större. Och väldigt mycket av det här följer då med in i de olika layouterna, men inte exakt alla egenskaper, utan jag kan behöva titta igenom och se så att jag har fått med mig alla egenskaper. Jag har till exempel fått lite för små bokstäver här tycker jag, så att jag tar och ökar dem lite. Så blir det nog ännu bättre. Det ser inte klokt ut, men det är för att det är så mycket text i de här. Nu tar jag och går tillbaka till bakgrundsfliken och så tar jag och stänger bakgrundsvyn. Och då är jag tillbaka i min presentation och nu har jag ändrat rubriker på samtliga sidor med de här få klicken. Och jag har även ändrat så att jag nu har större text i mina textrutor på de ställen där jag har textrutor. Det var väl ganska fiffigt.